Att vara verksam inom Dagens Industri är tufft. Du måste leva upp till de höga kraven som finns på leveransprecision och leveranskvalitet. Då kan man behöva lite hjälp. Därför lanserar vi nu konceptet PIM som tar fasta på valda delar ur TPM för att säkerställa din produktion på kort och på lång sikt.